Hur kan vi se då på en graf om m-värdet är lika med 0? Ja, om m-värdet är lika med 0, jag kan ta och rita det, så är det en linje som skär y-axeln som vi har här då. Här har vi y-axel, där har vi x-axel. I den här punkten i origo. Och det spelar ingen roll om den går åt det hållet eller om den går neråt så här. En linje som har ett m-värde som är 0, den går genom origo. Så vi kan skriva här svar. Det är att linjen går igenom origo. Sådär.